Som ni såg. Jävlar, han är på mig, alltså han är på mig som en... Oj, vi fick vår första kill! Vi fick vår första kill nu! Tjena allesammans, där i Drap, så då välkomna tillbaka till min kanal. Nu ska vi lira ett nytt spel som heter Deep.io. Det finns ingen musik till det här spelet, det är helt knäppt, så vi får sätta in lite musik i bakgrunden så det blir skitbra. Det här spelet är, man, ja de flesta vet redan vad det här är, man är en liten boll. Man ska skjuta på grejer och andra spelare helt enkelt. Och man kan spela free fall, two teams, four teams, domination, tag, maze, sandbox, skit, bla bla bla. Vi ska köra free fall ska köra och vi ska döpa mig till Draps HD. Om man kan stava rätt sådär. Free fall. Det är nu, jag är en liten boll här nu. Jag kan skjuta på de här. Och när jag skjuter på de här så får jag experience som ni ser där nere. Jag är just nu level 3, det gick jävligt fort. Och då kan jag levela upp här till exempel, eller levela upp, så här, uppgradera mig själv. Så vi kan ta här typ bullet damage, kan vi ta en på, så mina skott gör mer damage. Vi kan ta reload så jag kan skjuta snabbare. Oh jävlar, här kommer det skott, oh, här är en annan spel, oh han vill ha mig. Shit, spring vi, oh helvete, jag dog. Vi startar om direkt igen. Sådär. Och när man dör så förlorar man en level tror jag. Så jag är level 6 här nu. Och vi ska ta bullet speed. Wow, jävlar, jag bara slängs in i fightsen. För helvete, Lars Olof. Nej, nu jagar han mig där. Oh. Sådär, vi ska ta bullet speed, bullet penetration, bullet bla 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 och reload. Vi mixar dem lite här. Och sedan när man kommer upp till level 15 så kan man välja en klass vad man ska vara för någonting. Typ om jag ska vara en sniper, om jag ska vara en pepprare, eller ska jag säga en... Det går inte bra där. Så, okej. Okay. Låt mig farma i fred nu. Vi ska göra det här först. Reload och bullet damage. Sen bullet speed. Jävligt bra. Sådär. Och jag tror högsta level 45 eller någonting sånt där, så det är ett bra tag dit. Och så ska man döda varandra helt enkelt. Jag ska farma upp här nu. Jag farmar nu när jag dödar sån här för att få XP. Då får jag bli stark och sedan ska jag ut och panga på de andra onda som skjuter på mig. Jag ska ta bullet penetration på en och så reload. Skjuta snabbare. Presentation är då att skotten går igenom de här. Och fortsätter. Vilket kan vara jävligt bra ibland. Här var det jävla massa grejer. Och här är en som skjuter. Så in i helvete. Ska se. Nu är level 15. Yes, nu får jag en klass om jag ska vara twin. Typ två stycken och så här. Och så en sniper. En flank guard. Det är typ så här, man kan skjuta massa skit. Eller en machine gun. Och jag är jävligt... Jag vill egentligen köra sniper, men vi kör twin den här gången. Så sådär, nu skjuter jag mot för två här. Och det jag ska göra nu i movement speed. Och bullet damage. Så. Jag gör mina skott med damage och jag åker runt lite snabbare, vilket kan vara jävligt bra. Kom igen nu då. Bara åker runt och så får XP så jag kan levela upp mer. Och jävligt snabbt med den här faktiskt. Bullet penetration, bullet damage. Jävlar, level fan direkt alltså. Då max hälften gång så får lite mer liv. Oh, ah, jävlar, den här gjorde damage på mig. Jävlar, det kom massa skott där. Farma. Ska reload? Eller sådär. Skjuter ännu snabbare. Bara peppras ut. Och sen när det är speed... bullet speed där. Den här är jävligt bra. Så går skotten snabbare och då kan de inte dodga skotten lika lätt. Det är jävligt bra. Sådär, level upp igen. Jag kan ta movement speed där faktiskt. Så går snabbare.
Oh, ska vi försöka döda honom nu? Och så som ni ser, jag gör inte så mycket damage. Jag kolla, det här är varför man ska bullet speed. Alltså, den går ju så jävla långsamt mina skott alltså. Helvete hur långsamt den går. Nu bullet speed, så nu har max bullet speed. Det är väl 24. Jag har ju även en score där som ni ser, 3000. De här blå får man då mest XP av, så de är ju bra att skjuta på. Vi kan ta health reg, så jag reggar health snabbare. Bullet damage. Okej, ska vi försöka döda någon här nu då? Oh jävlar, han där ser farlig ut. Han skott i tjocka, och det brukar betyda att han är i det hög level. Här har vi någon, här! Nej, så ska vi döda nu. Vi stör honom. Kom igen. Ja, han är snabbare än oss. Helvete vad han har på movement speed alltså. Det är därför movement speed är jävligt bra alltså. Här, nu ska du dö. Pojkflaskor. Fan, så så för. Jag vet inte. Men fan, han åker ifrån oss. Vi är för långsamma helt enkelt. Jävla lite lag där. Den här ska vi döda. Så där. Det var sista bullet damage, där gör jag ännu mer damage. Snart level 30 här nu. Det är inte så mycket mer att döda här faktiskt. Så jag sitter bullet speed. Så går skotten ännu fortare, vilket är jävligt bra. Oh jävla, här är fight alltså. Oh, där har vi en tank typ. Den här tanken, han dödar folk genom att köra in i dem. Vilket kan vara jävligt bra. Och jävlar, han så... Oh nej, där har vi en sån här flanker som ni såg. Jävlar, han är på mig alltså, han är på mig som min... Oj, vi fick vår första kill! Vi fick vår första kill, nu! Nu så kan jag... välja ännu mer än upgrade där. Om man ska bara skjuta trippelt, quad eller twin flank. Och jag ska köra trippelt. För det är mycket manligare. Yeah! Så där också ska jag uppgradera movement speed. Så där har vi en till sån där som åker in i folk för att döda. Jävlar vad han vill till mig alltså. Ser i hans ögon. Han har inga ögon. Men han kunde haft. Helvete, jag har ju ingen damage på honom typ. Finns det ingenstans det, men det står att jag, hur många jag har dödat. Jag bara skjuter runt lite här nu för att hoppas på att döda sån här. Följ upp level. Bullet presentation behöver vi. Ja, jag vet inte riktigt om den här uppgraderingen var så jävla bra. Alltså jag skjuter ju snedare än livet. Skottet går inte rakt för 5 öre. Oj jävlar, nu blev jag skjuten bakifrån. Och framifrån, helvete. Nu är du självsökande skott på mig här. Hallå? Där, den här sömmen ska vi försöka döda här nu. Oh, där, movement speed. Movement speed är jävligt bra. Okej, ska vi se om vi kan... Oh jävlar, håller på att dö. Alltså, kolla, mitt HP är fan nere på noll nästan. Jag levelade inte upp där, varför kan jag inte uppgradera mig? Hallå? Kan jag få hitta folk och döda kanske? Här uppe skjuts det så in i helvete. Skjuter lite random så här, för skotten går fortfarande utanför skärmen och kan pricka. Och man kan även, om man prickar någon annan skott så försvinner de. Så man kan skydda sig lite så. Men skämtar ni? Det är ju inget, ingenting här. Jag vet inte vad jag skjuter på, men det är skott åt helvete överallt. Jävla Star Wars här typ. Jag skjuter bara lite random här och prickar lite random grejer och level upp. Jävlar, här kommer det skott alltså. Men jag ser ingen. Där. Han är en sniper tror jag.
ska försöka döda. Jävlar, hans skott går snabbt. Han är en jävla sniper i alla fall, det är en som är säker. Där, där är han. Ja, vi dödar honom. You killed her. Lalalala, vad nu heter. Okej, här, helfregg. Helfregg, det var det. Nu är jag instängd här, här är slutet av mappen. Kom igen, jag får inte dö här. Jag får inte dö, jag dog. Åh, jävlar han sög. Kör igen. Jag börjar nu på level 21 och nu får jag välja igen. Jag ska testa med kinga nu. Vet inte. Oj, så jag måste reload. Bullet. Bullet orientation på bullet speed. Så. Nu jävlar. Yeah. Jag tar en på health för dig också, så kan jag regga health. Här har vi en snubbinna. Sådär, och movement speed. Jävligt bra. Oh, här har vi en snubbe. Jag tänker inte fighta än. Alldeles för låg level. Där har vi, även. Ska vi döda den här? Jag dog av honom, skämt där nere. Det här är sögigt. Är det jag? Nej, nu håller jag på det direkt här. Sniper, vi kör sniper. Sådär, nu ser jag lite längre också. Skjuter långsammare dock. När vi kör reload, vi kör bullet damage, vi kör penetration 2 och bullet speed. Bullet speed är jävligt bra på sniper. Och nu. Oh jävlar, självsökande grejer på mig, det är inte bra. Ja, den one-shotar inte ens sådär. Det söger. Bullet damage. Kommer one shot då? Oh, det är one shot nu. Fan vad nice. Sånt gäller vi. Kom igen då. Boom, boom, boom. Bullet damage igen. Jävlar, den röjer. Vad kommer du? Åh, 3-1 skott. Ja, 4-1 skott. Jävla bra. Nu gör jag mer damage också. Som in i helvete. Hoppas jag på. Kör reload. Jävlar. Höjlevel var bra. Kan spamma ut mina sniperskott här. Där! Vi ska döda honom. Oh jävlar, den här snubben var snabb alltså. Här borta skjuts det ifrån. Här, den här snubben. Som jag ska dö. Kanske inte då. Ska lite movement speed. Och bullet damage. Sådär. Här var det grejer att döda alltså. Vad fan har jag såna där grejer på mig för? Det är också en sniper. Så han är en bättre sniper än mig. Jävlar vad jag nästan dog. Alltså jag är hemskt. Okej, okay, då ska vi nu till flankguard. Jag skjuter åt båda sidorna. Det känns inte så jävla bra om jag ska vara helt ärlig med er. Det är fan, det är fan förvirrande alltså. Reload. Okej, vi kör pepprar här då. Nu. Bara skjuter skott lite överallt. Bullet damage, bullet penetration, bullet speed. Bara står där. Bara skjuter skott lite överallt. Prickar grejer som är döda. Fan, det är en sak. Men jag är nyfiken på att se sedan när jag kommer upp i högre level vad jag kan uppgradera mig till. Till en lite bättre grej. Jag hoppas jag på. Jag ska ta bullet speed här faktiskt. Där har vi en snubbe. Döde var någon, tycker jag. Åh, han dog nästan, vet du. Jävlar! Jag dog av den där skott. Kom igen, jag kan inte dö. Döda han! Ja, jag fick honom! Help, regg! Och självsökande grejer. Oh jävlar, det var hav och grejer. Jag dog. Fan också. Okej, okay, men jag avslutar episoden. Jag hoppas ni gillade det här avsnittet. Eller avsnittet, det här spelet helt enkelt. Ni får gärna berätta mer. Eller berätta om ni vill se mer. Men jag kan även köra lite Team Stimulation, Maze. Kolla lite vad det här är för någonting. Och så här, så följ med på sociala medier. Så hörs vi i nästa vecka. Ha det gött. Hi.